Han tjänade miljoner och växlade mellan bankingjobb i London och drömroller inom skådespeleriet innan han ens fyllt 25 år. Och han kunde som modell också gå klädd i flotta skräddarsydda kostymer varenda dag. Och han fick önskeroller i till exempel Snabba Cash-filmerna som gav ära, berömmelse och de rätta kontakterna. Mm, men för ett år sedan så kom beskedet som ändrade allt. Fabian Bolin fick 27 år gammal ett mycket dramatiskt cancerbesked med en dålig prognos. Behandlingar pågår fortfarande, men livet är ett helt annat. God morgon och välkommen hit, Fabian Bolin. God morgon, tack så hemskt mycket. Mm. Du, ja, vi måste förstås börja med att fråga hur du mår. Jag mår väldigt bra. Efter omständigheterna nu, 11 månader senare, så känns det faktiskt väldigt bra på ett fysiskt plan. Det har gått liksom de senaste månaderna, just har det verkligen blivit en förbättring. Men det pågår fortfarande behandlingar då? Ja, jag var nu i förra veckan var inne på Karolinska och fick cellgifter, och så tar jag cellgifter varje dag. Det kommer jag göra i 1 år och 8 månader till, så det är ganska lång behandling som jag är. Du ser väldigt stark och frisk ut för att vara en person som går på cellgifter, tycker jag. Ja, tack. Jag satsar väldigt mycket på faktiskt omkringbehandlingar på olika sätt. Det blir ju så att när man får en sån här sjukdom som är så aggressiv, så börjar man kolla över sitt liv och hur man har levt tidigare. Och såg över vissa delar. Och jag har ju liksom förändrat min matkost till en mycket mer exempelvis vegetarisk kost. Jag sover mer. Jag har skurit ner väldigt mycket på alkoholkonsumtion och börjat meditera. Och det är just den typen av förändringar som gör att jag faktiskt idag känner att jag mår bättre idag. Och det känns konstigt att säga, men jag tror att jag mår bättre idag än vad jag gjorde innan jag fick cancer. Mm. Men du, den presentationen vi gav av dig inledningsvis här, alltså det handlade ju väldigt mycket om drömmar som verkligen gick i uppfyllelse för dig. Vad är dina högsta drömmar idag? Ja, för tillfället så känner jag inte att mina högsta drömmar är filmskådespeleri, utan den här resan har förändrat mig ganska mycket, och jag känner att mina drömmar nu är faktiskt att hjälpa andra människor som har drabbats av cancer. Jag fick via min blogg, så upplevde jag ju dels hur mycket jag själv hjälptes av dem, samt även hur mycket det hjälpte andra människor att jag delade med mig, och det var en fantastisk upplevelse som jag verkligen vill känna att jag vill fortsätta med under en lång del, om inte hela resten av mitt liv. Men det här kom väldigt plötsligt för dig. Det var väl så att ungefär ett år sedan du var ute på middag och som en trevlig kväll som slutade på akuten. Och så fick du besked om cancer. Hur tog du emot det där? Det kom ju som en chock. Jag hann inte. När man får det, först när jag fick höra det så trodde jag att jag skulle dö. Och det är det som är så konstigt med den här sjukdomen, att det är så många människor som drabbas, men det är så få människor som känner till någonting om cancer. Och jag trodde ju att jag skulle dö när jag fick höra det. Men sen fick jag höra ganska snabbt efteråt att jag med min ålder och min fysiska kondition stod en ganska relativt stor chans att överleva, ungefär 70%. Och då kände jag direkt att det här måste göras någonting åt. Vi måste lyfta upp den här sjukdomen till ljuset mycket mer än bara gjorts tidigare. Och det är därför som jag har skapat den här plattformen nu, waroncancer.com, som är just en storytelling-plattform för alla människor som på något sätt har drabbats av cancer. Även närstående, som är en grupp som jag tycker helt har bortsett från. Jag tänker på min egen mamma som har varit med och verkligen hjälpt mig och stöttat mig genom det här. Hennes story är minst lika viktig. Du har fått mycket hjälp, men vad fick hon för hjälp? Hon fick ingen hjälp alls, i princip. Och just den gruppen är tyvärr en grupp som bortses ifrån väldigt mycket. Hela egentligen den mentala biten inom svensk sjukvård är väl någonting som skulle kunna ifrågasättas lite grann. Jag känner att det är väldigt bra på den fysiska fronten, men under 11 månaders tid så är det knappt någon som har frågat mig hur jag faktiskt mår inom sjukvården. Och det är lite konstigt att man inte berör det här, för att när man kastas in i den här karusellen från ingenstans i livet, så man blir en förändrad människa och man blir ju ärrad för livet. Det här mentala tillståndet då, som jag tycker mig förstå att du pratar om, är det viktigt för resultatet av behandlingen också? Jag tror att det är oerhört viktigt. Jag tror att jag vill nästan säga att det är viktigare med den psykiska hälsan än den fysiska. Och det låter kanske lite extremt att säga, men det är det som jag har valt att tro på. Och jag tror att det är
sjukt viktigt att ha en positiv inställning till livet och hur man, hur man tacklar problem. Och det här är någonting som behövs hjälpas. Men jag tänker, du är ju en ung kille som nådde liksom alla dina drömmars mål väldigt snabbt och väldigt tidigt. Är det samma drivkrafter som tar dig igenom sjukdomen nu som det var att nå de här höjderna i, som modell eller som skådis? Ja, jag tror det. Jag drivs bara av passion. Det har jag alltid gjort. Jag kan inte göra någonting om jag inte blir passionerad. Och nu brinner jag för det här. Även under själva behandlingen då, så jag kände bara att jag... efter de här första 5 sekunderna när jag trodde att jag skulle dö, från att jag fick reda på att det fanns en chans att överleva, så tänkte jag aldrig mer på att det fanns en risk att jag inte skulle klara det här. Utan det var egentligen bara... Jag accepterade problemet och sen bestämde jag mig för att ta mig igenom det. Ja, men du kallar dig till och med cancerkrigare. Mm. Vad innebär det? Jag tycker att det bör... jag tycker att det bör föras ett krig mot cancer. För att folk är rädda för att tala om det. Och jag såg mig själv som en av ansiktena utåt. Mot den här sjukdomen, för att det måste lyftas fram till ljuset. Mm. Och framförallt även den psykiska ohälsan som många cancermänniskor, alla cancerdrabbade, får utstå. Och det är det som jag försökte betona. Jag la mest väldigt mycket fokus på hur jag själv mådde. Mm. Hur har du själv förändrats under den här sjukdomstiden då? På vilket sätt är du en annan människa idag än tidigare? Jag känner mig lugnare och jag känner mig gladare än jag gjort på väldigt lång tid, för att jag tror att många människor lever i en inklusive jag själv, en väldigt, väldigt stressad tillvaro och man jagar en slags manisk framgång, alltså man jagar maniskt en framgång som inte nödvändigtvis ens finns. Och det här har fått mig att lugna mig och faktiskt förstå vad som gör mig lycklig i livet. Är framgång inte viktigt för dig längre? Nej, framgång är inte lyckligt. Framgång är inte viktigt. Vad är det då som gör dig lycklig idag? Jag försöker komma på det själv också. Men det gör mig lycklig att hjälpa andra människor. Mm. Och det låter som att jag kanske upprepar mig här, men det är inte det. Det är något magiskt med att känna... Att man kan få andra att må bättre, villkorslöst. De vänder sig, eller de berättar ju sina historier på denna waroncancer.com. Vad är det för berättelser du har stött på där? Det är redan nu sedan vi lanserade det här för 2-3 veckor sedan, så har vi upp mot 100 stycken olika storytellers. Så det är allt från... Det är mammor, det är döttrar, det är patienter naturligtvis i alla olika åldrar från redan nu från Japan, från Iran, USA, Storbritannien, Holland. Och det är helt olika berättelser som vi stöter på. För det är just det som vi betonar med den här plattformen, att vi lägger oss inte i det redaktionella innehållet. Vi tror att varje resa är helt unik. Du skriver själv en blogg också. Ja. Vad betyder skrivandet för din tillfrisknande process? Enormt mycket. Att kunna få utlopp för den frustration som man upplever när man går igenom cancer var så viktigt för mig. Och framförallt också den kärlek man får tillbaka från människor. Den är helt magisk. Mm. Det är så mycket människor där ute som har skrivit till mig för mig helt främmande människor som har skrivit och berättat och öppnat upp sig för mig och funnits där för mig genom hela den här resan. Och de har verkligen, och jag är så tacksam för att de har hjälpt mig och jag har hjälpt dem tillbaka. Men du var ju väldigt uppriktig modig faktiskt i den där bloggen. För jag menar, du kom från en modellvärld med väldigt mycket fokus på hur du såg ut och sådär. Och så kunde du lägga ut bilder på dig själv där du verkligen såg urisig ut. Ja, jag tycker att ska man göra någonting ska man göra det på riktigt. Man kan inte hålla på och lägga upp snygga bilder på sig själv om man genomgår cytostatika behandling 3-4 gånger i veckan, för då är man inte speciellt snygg. Och det blir lite fåfängt tror jag att lägga upp sånt. Jag ville lägga upp hur jag faktiskt såg ut. Mm. Så att de har fått följa mig, det är därför jag ofta lägger upp en bild på mig själv. De har fått följa hela processen, liksom, förfallet och den
successiva kanske återuppbyggnaden nu. Men sen är cancern borta ur kroppen och då finns det en omgivning som antagligen betraktar dig som frisk igen. Vad har varit viktigast i återhämtningen sen? Det viktigaste, eller det som jag upplever nu väldigt mycket, nu när den värsta delen av den fysiska behandlingen är borta, är just att man är lite i obalans på det mentala planet. Och man har ju gått igenom någonting som är ganska jobbigt. Och jag känner nu att det har varit lite påfrestande psykiskt. Och är det jobbigt att prata om det här? Det verkar så på det just nu. Nej, men jag tänker verkligen efter innan jag svarar bara, så att man inte bara sitter och maler på. För att det är faktiskt viktigt med mental återhämtning och den formen av rehabilitering. Hur kan rehabilitering se ut då? Det finns flera sätt. Ett sätt är att skriva av sig, som jag har gjort. Men det är också därför som vi är så glada att kunna kalla Cancer Rehab-fonden vår samarbetspartner. För de lyfter fram just det här med rehabiliteringsveckor på det mentala planet för människor som har drabbats av cancer. Mm. De gör ett fantastiskt jobb och det är något som inte lyfts fram i svensk sjukvård. Jag har verkligen saknat det. Man får ingen hjälp. Och jag känner ändå att jag har fått mycket hjälp genom att skriva. Men det finns så mycket människor som inte ens har gjort det. Som har suttit själva och stängt in sig själva. Det är de människorna som jag vill hjälpa. Mm. Det är de människorna som behöver... Mm. Hör du, den dagen som doktorn säger att ja, men nu är cancern borta. Nu kan vi betrakta dig som frisk igen. Ja. Går du tillbaka till samma liv igen då, eller? Nej, definitivt inte. Jag kommer nog fortsätta leva med mycket sundare och mer hälsosamt liv. Som jag nämnde tidigare då, fokus på sömn, träning, mindre alkoholkonsumtion, vegetarisk kost. Mm. Men är snabba cash-tiden för alltid över? Vi får se. Just nu håller jag på med den här plattformen. Det är mitt nya älsklingsprojekt. Vi ska över och se vad som har hittats på i köket här. Vill du hänga med? Absolut, gärna. Apropå nyttig kost och sånt där. Jag tror att det är lite ekologiskt raw food här. Ja, det är åtminstone lite grönsaker. Det har vi sett. Gå och ställ dig bredvid Håkan. Ja. Varsågod. Där får du plats. Tackar. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Men nu äter du alltså vegetariskt? Ja. Mm. Vegetariskt i princip alltid. Jag är inte militant vegetarian, men om de bjuder på kött så äter jag det. Men annars försöker jag... Här är en del vegetariskt. Ja. Här är vegetariskt. Och överhuvudtaget tycker jag så är det nog med de flesta som lagar mat på ett lite mer ambitiöst sätt idag. Man börjar alltid med grönsakerna. Ja. Och sen så eventuellt tillkommer det ett protein av något slag. Och det kan vara fisk, det kan vara kött eller det kan vara en ostbit som det är i det här fallet. Här är det ju bara grönsaker och så är det mjölkproteiner från osten som ligger på toppen. Här. Mm. Det här är alltså inte färdigt, det här ska in i ugnen och gratineras. Det här är liksom bara lite råmaterial. Det som är klart här är i förrätt. Fantastiskt. Och det är pingismusslor som är stekta och så ligger de på en bädd av lite marssallad och squash. En squash är ju en tämligen menlös historia om man inte gör någonting med den. Ja, jo. Och i det här fallet så har jag hyvlat den tunt med osthyvel. Och sen har jag saltat den så den får ligga i durkslag och dra ur vätska. Och sen har jag torkat den. Och det är saltet som hjälper till att dra ur vätska. Hur mycket vätska är det i en gurka eller en squash var det där? Mer än vad du vill veta. Ja. Det är väldigt mycket vatten. Ja. Och sen har jag bara lagt den helt enkelt i god olivolja. Den bara fått ligga där, så det är bara salt och olivolja. Och sen på toppen här så är det då också lite kapris och sen de här underbara. Smaka på de här. Det här är rostade frön. Det är pumpa och solrosfrön. Mm. Och det här är inte nötter och mandlar och sånt, det är också jättegott. Men det är ganska dyra grejer. De här fröna är fortfarande sånt som inte kostar så mycket. Det är jättenyttigt och du får lite crunch. Så här har man då den spänstiga pingismusslan. Man har de goda grönsakerna och så har det här lilla tugget. Mm. Som då förutom att det är gott också ger en massa energi. Mm. Ja, jag tänker Fabian, du har ju levt på en ganska hög lyxnivå. Alltså, lagar du mat själv? Ja, det gör jag. Ja, vad blir det då? En fredagkväll? En fredagkväll kan det bli... Ja, det blir, jag försöker vegetariskt återigen. Mm. Kanske broccolihuven och lite
avokado och Är du helvegetarisk nu? Eller äter du skaldjur till exempel? Det kan jag göra. Stockholmsvägget, ja. Stockholmsfärg. Lite så. Det är så det heter. Man får inte bli överdriven faktiskt. Ja. Jag hörde dig när du pratar om hur du äter och så vidare. Mm. Det är ändå, särskilt i din situation, man pratar, det är klart att det ska vara nyttig mat. Men jag tror också att det är vansinnigt viktigt att maten är god. Mm. Att man känner att maten ger en energi även mentalt, så att säga, inte bara näringsämnen och sådana saker. Kan du hålla med om att det liksom, att sådana saker blir kanske ännu viktigare? Jag tror generellt att man ska försöka ändra en livshållning, oavsett vad det är, så måste det vara lustfyllt. Man kan inte tvinga sig själv in i någonting, utan du måste känna att det blir bättre med förändringen. Där tror jag många människor gör fel, oavsett vad det är man vill förändra. Om man ska börja springa varje dag, så börjar man springa en mil varje dag. Då kommer man tröttna rätt snart, för det är alldeles för mycket. Ja, det kändes som det var det du pratade om förut också, när det handlade om din sjukdom. Att det måste finnas en glädje i livet, att det hjälper till att bli frisk. Det måste finnas en glädje i livet, man måste känna sig passionerad för det man gör. Mm. Vissa mer och andra mindre, men för mig är det oerhört viktigt. Jag kan inte genomföra, jag tröttnar annars. Mm. Men just att precis med mat, att det blir, att det faktiskt är gott det man gör. Att man inte bara säger, nu ska jag äta. Gott och helst vackert. Jag har faktiskt dels ingenting som gör mig så glad som en pilgrimsmussla. Då ska vi ordna så otroligt. Då ska vi ordna så du får smaka de här. Och då ska vi väl säga också att pilgrimsmusslor ska stekas väldigt nätt och ska egentligen inte stekas igenom. Men eftersom Claes här har lite problem med sånt som inte är på Marianne det, så har jag stekt igenom ett par stycken lite extra åt Claes här. Så att, ja, det var väldigt tänkt. Ja, det blir jag jätteglad för. Jag har hört den hopplösa sorten som vill ha maten väl lagad. Precis, det är milda smaker, det är den milda skorsen, det är den här pingismusslan som är en snäll, ja, härlig skor. Och så ser jag den här, lilla trevliga saker. Lite limesaft som man kan skåra. Korsa på där så sen. Det gillar smakar jag. Det bra. Ja, det här var en dröm. Var det? Mm. Även så här dags på dagen. Ja, det var det. Det var en dröm. Jag tycker att man kan äta god mat, kan man äta när som helst. Eller hur? Faktiskt. Det låter klokt. Det är särskilt för oss som lagar mat på god morgon, så är det underbart att höra. Hur blir det?